allting på ett Debian-system konfigureras med hjälp av olika konfigurationsfiler. Vi kommer att titta på massvis med dessa konfigurationsfiler. Och naturligtvis är det väl så att vi behöver konfigurera saker och ting. Vi behöver skriva saker i textfiler. Vi behöver hantera textfiler en hel del när vi håller på med ett Linux-system. Idag tänkte jag att vi skulle snacka lite grann om några texteditorer som finns att tillgå på ett Linux-system och lite grann vilka utav dem som är trevliga att använda sig av. Jag kan redan nu meddela att jag är lite färgad av dessa texteditorerna. Det finns en texteditor som jag tycker är fantastiskt bra. Den är antagligen tämligen urusel, men jag har vant mig att använda den, så det är den jag använder helt enkelt. Vi ska prata lite grann om texteditorer, det finns många alternativ också. Först, och jag höll på att säga främst, kommer vi till Vim, eller VI som den populärt kallas. En avsevärt bättre, skulle jag vilja påstå faktiskt, version är en annan editor som heter Nano. Det här är textbaserade editorer. Långt ifrån alltid så vill man använda textbaserade editorer för att hantera sina konfigurationsfiler på. Ofta kanske man skriver sina konfigurationsfiler eller kopiera dem någon annanstans ifrån där man har, vad ska man säga, mer välbekanta utvecklingsmiljöer att ändra i. Men vad det lider så kommer man alltid att hamna i en sits där det är just val mellan Vim eller Nano för att hantera just textfiler. Exempelvis för egen del, väldigt många webbsidor har skapats med hjälp av VI, och det är troligen inte det bästa workflowet när man tänker efter. Andra editorer som till exempel Visual Studio Code och Gedit och så vidare, de kräver ju naturligtvis en grafisk miljö, och det ska vi inte använda oss av. Så vi kommer att köra vidare på våran textbaserade editor, och det kan verka lite knepigt i början, men jag lovar, man kommer in i det. Vi sätter igång. VI, eller Vim rättare sagt, VI Improved som det är en förkortning för, är en av de absolut äldsta textredigerarna som du hittar i Linux-system. VI är ett av de absolut mest grundläggande textredigerarna som du hittar. Jag vågar påstå att det finns ett fåtal Linux-distributioner som inte har med programmet Vim. Den är extremt välanvänd. Man kan använda Vim för att helt enkelt redigera text. Vilken text det är spelar ju naturligtvis ingen roll, om det är vanliga textfiler, om det är källkod till något program eller en webbsida eller liknande, spelar ju faktiskt ingen som helst roll. Det är helt sonika bara en textredigerare. Det som kanske kan kännas lite ovant just vad det gäller Vim och många av de andra textredigerarna som vi kommer att kika på här också, är att de är just tangentbordsdrivna. Du använder ingen mus, det finns ingenstans att klicka på. Som vi har kommit långt i kursen, vi har inte ens någon muspekare att använda oss av. Så där har vi lite grann Vim. Och bara för att dämpa er lite grann. I Vim, eller VI som jag föredrar att kalla det, där har vi ett par stycken olika arbetslägen. Vi har kommandoläget, vi har redigeringsläget och vi har det visuella läget. Det är de tre stycken olika lägen som finns. När vi till exempel är i kommandoläget så kan vi skriva kommandon till våran textredigerare. Om vi vill kopiera rad
3-14 och klistra in på rad nummer 23 till exempel, då är det i kommandoläget som vi gör det här. Om vi vill redigera texten, skriva till text, ta bort text eller så vidare, då är det då naturligtvis redigeringsläget som vi använder oss av. Vi har även ett visuellt läge där jag med hjälp av piltangenter kan markera saker i texten. Jag kan hoppa in i 13:e kolumnen på 17:e raden och kopiera ett ord därifrån och klistra in det någon annanstans. Då är jag i det visuella läget. Vi kan skriva kommandon och skriva texter som påverkar naturligtvis allting. Vi kan hantera ord eller olika rader och så vidare och så vidare. För att kunna skriva text i en fil som vi har öppnat med VI trycker vi först och främst på knappen I. I som i Ingvar. Ingvar står för insert och det är insert som ger mig inmatningsläget, alltså läget, redigeringsläget jag kan skriva text i. Om jag startar VI och trycker på tangentbordet händer absolut ingenting förrän jag har tryckt på I. I gör att jag insertar text. När jag har skrivit klart texten jag ville skriva trycker jag på Escape. Escape kommer att ta mig ur redigeringsläget och in i kommandoläget. Kommandoläget är standardläget när jag arbetar med Vim. Så I för att inserta text och Escape för att komma tillbaka till kommandoläget. Om jag vill spara mina ändringar så gör jag det med hjälp av kolon. De flesta, för att inte säga alla kommandon som man kan ge till VI, använder jag kolon för att skriva. Kolon W till exempel, write, det skriver filen som jag har framför mig till disken. Om jag vill spara det hela så skriver jag kolon Q för quit. Och vill jag till exempel, om jag har skrivit en text och vill göra två saker, jag vill dels spara filen och sedan avsluta, då skriver jag kolon WQ, alltså write och quit. Så det där är en liten snabbkurs till Vim. Insert, jag trycker på I-knappen för att kunna skriva text och sen när jag är nöjd så trycker jag på Escape för att ta mig till kommandoläget. Kolon VQ sparar och avslutar. Piece of cake. Nästa texteditor är avsevärt smidigare och ungefär 30 år modernare skulle jag nog nästan säga. Nano. Nano är en mycket enkel textbaserad texteditor. Nano innehåller allting som du kan tänkas behöva göra med en textfil. När du öppnar Nano ser den ganska simpel ut. Du kan göra saker den påminner om en modern texteditor på ett helt annat sätt. Nano är faktiskt mer kompetent än vad man skulle kunna tänkas tro. Det döljer sig väldigt mycket hjälp med Nano. Jag tycker vi tar och kikar på ett litet exempel på hur Nano kan se ut. Här har jag en HTML-fil som jag har öppnat med programmet Nano. Som vi ser så har vi färgmarkerad text som standard och väldigt mycket fungerar ungefär som vi är vana vid med Nano. Jag behöver inte använda några I och Ctrl Q och Escape och grejer. Vilket gör den här till en mer lättanvänd editor. Även om jag benhårt håller kvar vid min kära VI. För har man väl lärt sig lite kortkommandon så skriver man väldigt snabbt på den. Jag rekommenderar att ni testar båda två. Vissa saker tycker jag personligen är smidigare i VI och vissa saker tycker jag är smidigare i Nano. Så testa bägge två. Låt oss säga att du har skrivit en snuttetext i Nano eller med hjälp av Nano rättare sagt och du vill sluta att skriva text. Längst ner i bild står alla kommandon som du har tillgängliga. Om du till exempel vill
spara den här filen, så trycker du på O för att skriva ut den. Det låter lite konstigt, men man skriver ut den till filen, tanken inte till en skrivare. Man skriver ut filen till filen, eller man skriver ut texten till en fil. Förlåt att jag snurrar där. Man skriver ut texten till fil och inte till en skrivare liksom. Om jag vill avsluta så trycker jag Ctrl X, så Ctrl O se till att skriva och Ctrl X för att avsluta det hela. Jag kan kopiera text och klistra in och ersätta någonting med något annat och mycket, mycket annat som man kan förvänta sig av en texteditor av idag. Så här har vi ett par stycken olika exempel på texteditorer som vi kan använda oss av. Dags för lite demo, och kan ni ana, det vi ska göra nu är att vi ska ta och kika på de två vanligaste texteditorerna som vi har i Debian-systemet, nämligen VI och Nano. Vi ska titta lite grann på hur de funkar och gå en liten snabb kurs i de båda två. De här två texteditorerna är, som jag sa, bra på olika saker båda två. Båda två kan användas till allt, men olika saker görs effektivare i den ena. Så testa båda två och se vad du tycker om de olika, och sen väljer du Nano helt enkelt. Tack för mig, hej på Sveriges!